Så söndagen den 2 april 2023 var det dags för 40 000 personer att springa 21 km runt Berlin. Jag och Fanny från min institution gav oss ut att ränna kring staden. Jag skoj! Bara 5 km än så länge, så det är lugnt. Tio kilometer. Okej, så det är lämpligt att ni ska köra framför mig på Kudamm. Sista 500 meter. På ingång mot målet. 500 meter kvar ungefär. Ut av den vinden. De sista 3 kilometrarna var de hårdaste. Då gick det på ren vilja, men jag kom i mål och sluttiden på det hela blev 2 timmar och 14 minuter. Inte illa för en 57 år gammal gubbe.